Tjenare, tjenare. Varmt välkomna tillbaka. Ja, det har inte blivit så mycket videos på sistone för jag har ju hållit på grejer här i köket. Och, ja, det börjar ju se lite bättre ut. Men nu var det inte köket jag skulle prata om utan det var lite smarta produkter. Jag har ju skaffat sån här Google Nest Mini och lite glödlampor och ledlister och smarta strömbrytare. Men ja, såna här ledlampor då som inte är smarta men som har fjärrkontroll. De går ju faktiskt att få smarta med hjälp av den här grejen som jag ska göra en unboxing på nu. Och det är ju faktiskt inte det enda som går att styra med den, det är en hel del. Allt som går på IR eller med radiofrekvens på 433 MHz ska gå att styra med den här. Och jag kollade ju även på en Logitech förut. Men det verkar ju inte vara någon höjdare för... ja, den verkar ju inte funka någon bra. Så... nu vart det en Broadlink istället. Så, vi tar och packar upp den. Från webbhallen kommer det här då. Lite papper till att börja med här. Lite mer papper. Och här har vi då kartongen som den ligger i. Broadlink RM Pro Plus. Det här var ju en rolig kartong. Går att öppna åt båda hållen tydligen. Bara att dra av det där så. Och det står ju då... ja, rullgardin, TV, aircondition, Audi, lampor, IR, RF, MOR. Ja, en hel del. Så, vi tar och plockar upp den här och ser hur den ser ut. Så ser det ut i kartongen. Tar och plockar upp den här också. Lite skyddsplast på den här som var väldigt skrynklig får jag lov att säga. Ja, inte så stor. Den har faktiskt väggfäste var den också. På baksidan där kan vi se att det är väggfäste. Så det var ju bra. Och fötter som den kan stå på om man vill det. Och här på sidan har vi... jag vet inte om det syns, om det blir för mörk bild eller speglas. Men det är då reset och power där. Och i framkant så har vi en... vi har två stycken lampor har vi. VLAN och... antar att det är den här lampan som lyser när man när den skickar någon signal. Osäker om det syns där. Ja. Och vad har vi mer? Vi har en liten Wi-Fi Universal Remote User Guide. Står på engelska. Ja. Och sen att man ska ladda ner appen också. Och för er som köper en sån här, kom ihåg, ladda inte ner den appen som det står EU efter. Utan ni ska ladda ner den appen som det inte står EU efter. Den funkar mycket, mycket bättre. Vi ska ta och se vad vi har mer. Det är ju en liten sån här grej. Och vad har vi här? Ett... jaha, det var väldans... Ett riktigt väggfäste. Som man kan skruva fast. Nu ska vi se här. Det här var ju riktigt spännande. Två pluggar, två skruvar. Och vi kan alltså... En liten platta.
Ja, vi kan alltså sätta den då på baksidan. Men jag tyckte att det var väldigt dålig passform på den här. Det känns inte som att den kommer att sitta någon vidare bra, så... Ja... Jag vet inte, jag hade nog föredragit och satt bara två skruvar på väggen och hängt den på så här. Så den här plattan, det vet jag inte... Ja, det var lite B. Visst, det var ju bra att de skickade med en, men de kunde skicka med en som har bättre passform på, tycker jag. Vad har vi mer? Vi har en strömförsörjning här. Och det är då, ja, helt vanlig USB. 5 volt, 100 milliampere. Det lät väldigt lite. Tyckte jag att det lät som. Den var ju inte stor, det var den inte, men... Och sen har vi då en USB-kabel här också. Se hur lång den är då. Ja, den var faktiskt riktigt lång var den. Det här måste vara över en meter. Ja, drygt en meter misstänker jag. Jag kan skriva i beskrivningen exakt mått på den här sen. Eller förresten, jag har ju faktiskt ett måttband här, så vi kan ta och mäta den på en gång. ...150 centimeter. 1,5 meter, ja, det var inte ett fyskam. Det var faktiskt riktigt positivt. Annars brukar det vara så otroligt korta kablar som skickas med. Och sen är det väldigt tomt här i kartongen. Men jag ska väl ta och prova den här lite och... Ja, se hur det funkar helt enkelt. Så kommer jag väl att lägga upp någon mer video om den här lilla grejen och se hur det fungerar. Jag tänkte jag skulle pröva först och se och få projektorduken att funka. Och sen får den här att funka med Google Nest Mini. Dessutom. Så att jag bara kan säga typ duk ner och duk upp. Och sen ska jag ju försöka lägga mer, ja, kommandon som man bara kan typ säga titta på Blu-ray eller något liknande. Och sen åker duken ner. Taklyset släcks, projektorn startar, förstärkaren startar med rätt HDMI-ingång, Blu-rayen startar och sen går man bara och sätter i en skiva. Ja, sen får man väl typ säga play eller något, jag vet inte hur det funkar, men jag ska pröva lite och se hur det fungerar. Se om man får det fungera bra. Och sen blir det ju lite kul att kunna styra såna här ledlampor som bara har fjärrkontroll. Jag hoppas ju att den här har ganska stark signal så att det inte är kort räckvidd på den. Men det kommer jag också göra en video om och tala om räckvidden är bra eller om den är väldigt kort. Så ja, det får ni se framöver. Men ni ska återigen ha ett stort tack för att ni tittade och sen får ni ha en jättebra kväll eller en jättebra dag. Hej då!